morse allesammans! I dagens kalaspyssel så kommer jag göra en pompom av silkespapper. Till detta pyssel så behöver du 10 blad silkespapper. De jag använde var ungefär 35x50 cm. Man behöver också en sax och lite tråd. Jag börjar med att ha alla silkespapper i en hög och sen väcker jag den som ett dragspel. Jag veckade efter långsidan, så jag hade alltså kortsidan av silkespappret mot mig. När jag hade veckat klart så klippte jag hörnen så att det blev runda istället för att vara kantiga. Jag vek silkespappret för att hitta mitten och sen knöt jag fast en bit tråd. Sen vecklade jag ut silkespappret lite så att det blev som två solfjädrar och sen började jag göra det till en boll. Jag drog försiktigt upp ett papper åt gången så att det började bildas som en boll och när jag fått upp ungefär hälften av papperna så vände jag på den här bollen och började dra upp silkespapper från andra hållet. När man fått upp alla silkespapper så kan man behöva rätta till dem lite så att man får en helt rund pompom. Vi ses igen nästa fredag med mer pyssel. Hej då!